podcast. Idag tänkte jag att vi ska prata om vänner. Vad är vänner? Och är det verkligen familjen vi väljer själva? Vänner. Vad är vänskap? Och vad är passé vänskap? Och vad är kärlek i vänskap? Frågorna är ganska många. Och många gånger när vi inte riktigt vet vilket ben vi ska stå på och vet vilken väg vi ska gå i livet och vad vi har att välja på och hela den biten. Då kan det ju faktiskt vara så att vi många gånger känner att vi står och lite famlar. Och vänskap i det läget är ju väldigt viktigt. Det är ju viktigt att veta vem man har som vän och vilka som faktiskt ställer upp på en och vilka som faktiskt finns kvar fast i jobbiga tider. Jag vet när jag är ute på sociala medier så läser jag ofta långa texter om skicka det här hit och dit och kopiera istället för att bara dela. Man har varit med om det ena med det tredje. Många gånger när man pratar vänskap så tror jag att många människor har olika föreställningar om vad vänskap är och vad det betyder och hur det ser ut. Jag tror att det är jätteviktigt att sätta en egen definition på vad just vänskap för dig betyder. När vi sätter en sån definition, då vet vi också vilka riktlinjer vi själv har och vi vet ju också vilket värde vi själv sätter oss på oss själva. Och jag tror att vänskap växer bäst när man har de definitionerna för sig själv. För då kan man vara mer tydlig, man kan vara mer ärlig, men man kan framförallt vara mer färgad av verkligheten och färgad av situationerna. Man klarar, tror jag, på ett annat sätt att sitta ner och tänka till och faktiskt känna med och kanske många gånger lyssna bättre. Uttrycket vänner är familjen vi väljer. Det har i min värld blivit ett uttryck som har kommit att bli väldigt viktigt. Jag har ju en lång historia bakom mig. Jag hamnade i rullstol för 16 år sedan. Och det var ju en historia som i min värld höll på att sluta med döden. Och som pris för att leva vidare så fick jag rullstolen. Och har fått lära mig att leva med det. Och jag fick också se hur vänskapen försvann ifrån mig. Jag fick också känna av hur det blev att bli ensam. Att inte veta vem man har som står bakom ryggen på en. Inte veta vem man kan vända sig till när man är ledsen. Och många gånger så tror jag att under de här åren så gjorde jag själv väldigt många dåliga val. Jag gjorde väldigt många dåliga vägval där jag kanske skulle ha gjort annorlunda. Och jag brukar säga att vi kan inte gå tillbaka och ändra. Men vi kan fundera på hur det har varit och vi kan se hur vi kanske skulle ha gjort istället. Men framförallt kan vi se på vad lärde vi oss och vad tog vi med oss av den här resan. Och det har jag mycket gjort. Och de senaste 3 åren har jag hållit på med en personlighetsutveckling som har varit en riktig rollercoaster upp och ner. Jag har lärt mig mycket de här åren. Och framförallt så har ordet vänskap i min värld blivit jätteviktig. Vänskap är något som vi alla är behovet av. Men man kan komma till den slutsatsen att vänskap, det är ingenting som är gratis. Och skulle det vara gratis så tror jag också att vi skulle inte uppskatta den lika mycket. Men man blundar också väldigt många gånger för vad riktig vänskap och vad den finns någonstans är. I mitt fall så har det varit så. Jag har blundat för vad riktig vänskap är. Jag har riktig vänskap runt mig. Men jag ser den, har inte sett den. Jag har inte velat se den. Och det har gjort att jag har helt enkelt krypit
under mattan med den. Och det här kan ju kännas jobbigt många gånger. Men jag tror att om vi lär oss om oss själva. Om vi vågar vara ärliga mot oss själva och våra känslor och vad vi tycker, vad vi känner. Och framförallt vara ärlig mot den nära omgivning vi har runt oss. Så kommer man också kunna lösa de knutar som man faktiskt hamnar i och man sätter sig själv i. För många gånger är det faktiskt vi själva som sätter oss i dem. Och det tror jag är väldigt viktigt att ha med sig. Att alltid känna att man är ensam. Det kan vara en känsla som tär på en. Man kan må väldigt dåligt av den. Och jag har många gånger under de här åren sagt, om folk och fä bara förstod hur ensam jag är. Men det jag inte kunde se och det jag inte såg, det var att jag själv många gånger kanske skapade den ensamheten. Eftersom jag inte kunde sätta upp de riktlinjer för hur jag kände, tyckte och tänkte. Och jag tror att vi måste ta med oss här att vi behöver vara väldigt klara med vad vi vill, vad vi känner, vad vi tycker. Och det är ju också så att om vi är så klara med det, då kan vi också lättare finnas till för andra. Vi kan ju lättare lyssna, vi kan ju lättare finnas till att göra saker och vi kan lättare finnas till att tro på saker. Och med kunskap om oss själva så blir vi också mindre avundsjuka. Vi tänker inte lika mycket på vad andra har och vad andra gör och vad andra ser. Vi tänker ju mer på vad vi själva vill någonstans. Och med det sagt så tror jag att vi ska gå in på det området jag tror är viktigast här. Och det är väl det området som gäller allt vi gör här i livet. Vad har vi för outcome? Alltså vad har vi för slutresultat? Vad är det vi vill med vänskapen? Vad är det vi vill hamna? Vad är det vi vill få ut av vänskapen? Och vad är det vi känner att vi måste ta itu med både hos oss själva och inom den tillsammanshet vi sitter i vänskapen? Att alltid känna att man ger lite till. Det kan ju också ge en merskap av glädje hos sig själv. När man vet att man faktiskt har fått finnas där, hjälpa till och man ser den andras glädje. Och det är ju faktiskt väldigt, väldigt viktigt i allt det här. Att känna att vi kan bara vara, finnas på plats. Och nu så här i covidatider som vi har haft ganska länge, så är det ju viktigt att vi finns på de sätt vi kan finnas på. Online till exempel. Att vi blir lite till och lite mer och vi känner att livet är så bra som det kan vara. Att känna att vänskapen växer, det är ju också viktigt. Och där tror jag att vi verkligen kommer in på området, vad har vi för mål med vår vänskap? Vi behöver ju växa och känna att vi blir uppfyllda av det vi gör. Vi känner att vi behöver vara nöjda med det vi är. Och om vi kan göra det i vänskap tillsammans, då är ju det så mycket underbart det kan ge. Och där någonstans kan vi också hjälpa varandra att växa i det helheten. Och jag tror att vi måste faktiskt gå tillbaka till att grunda sig i hur vi själva mår, tycker, tänker. Och har vi en kris, då behöver vi också kunna känna att vi tar upp det. Att vi vågar vara så ärliga. Och många gånger kanske det är bättre när vi känner att inte vi får respons för den vänskap vi faktiskt vill ha. Att vi vänder oss och säger, men då avslutar vi här och går vidare. Med det sagt så tänkte jag att jag skulle berätta en liten historia. Och det här är en sann historia. Det är en del av det som jag har varit med om de här åren efter jag hamnade i min rullstol. Jag hade många år en vänskap med två tvillingar. De var jättetrevliga, jättesnälla och det var två stycken personer jag litade väldigt mycket på. Och åren gick på och allting verkade bra. När det senare kom fram att de hade inte varit så ärliga, utan det hade varit mycket lögner, mycket undanskymt
Och i den vevan när det kom fram så var jag väldigt osäker själv. Jag spelade nog inte mina kort riktigt rätt, utan jag blev nog väldigt ledsen och väldigt arg som man kan bli. Och jag tog hjälp för oväntat håll. Jag hade hört en intervju med en känd person. Och den här personen sa att man har rätten att avsluta och gå sin egen väg för att vänskapen inte ger mer. Och till på köpet hade jag bott granne med den här personen några år tidigare. Så att jag sträckte ut min hand och frågade den här personen vad den hade menat. Och personen svarar mig att du har rätt att säga stopp. Gå vidare. Du har rätt att säga stopp, jag vill inte längre. Du har rätt att säga stopp, jag blir besviken. Och du har rätt att säga, vi kanske ses längst med vägen, men nu är det inte rätt tid för mig. Jag tänkte mycket på det här och jag gjorde precis det här. Och efteråt när jag hade liksom släppt fri den känslan, då kände jag det så lugnt och skönt. Och jag kunde gå vidare utan att känna att det varit fel. Utan att jag hade varit otrevlig eller något sådant. Hur det var ifrån deras sida, det kan jag inte svara på, för det vet jag inte. Men jag vet att jag kunde släppa det och gå vidare. Och jag kunde också må bra i det jag beslutade. Och det här var en del av det som sen ledde till att jag började min personlighetsutveckling. Att jag började titta på mig. Jag började titta på vad behövde jag ta tur med. Och vad behövde jag göra för att jag skulle må bra. Och jag tror att det grundar sig mycket i att vi behöver ta itu med oss själva. Vi behöver ta itu med att våga vara ärliga mot oss själva. Jag får många gånger höra att du är så ärlig och det är jobbigt. Och jag har tänkt mycket på den. Och jag har tänkt mycket på hur det kommer sig att människor känner så. Och jag har också tänkt mycket på varför människor kommer tillbaka till mig och frågar om hjälp vid fler tillfällen än en. Och jag tror att det har med min ärlighet att göra. Ärligheten att våga säga, hörru du, har du funderat på det här? Och just då när man hör den, då kanske det är jobbigt. Men när man får fundera efter, när man får tänka efter, när man får börja sätta sina egna tankar på hur man vill lösa sina utmaningar. Som ni vet, om ni har följt mig så vet ni att jag kallar för problem för utmaningar. Då tror jag att man får igång sin tankeverksamhet. Och precis som jag varit tillsagd i veckan här att jag ska inte skjuta budbäraren, så säger jag samma sak till alla er som har fått den ärligheten. Skjut inte budbäraren. Den kanske fick dig att tänka efter och ta beslut på ett helt annat sätt än vad du hade tänkt dig. Skulle det vara så att den inte gjorde det? Nej, men då må det vara gjort och då har du åtminstone fått en funderare. Så någonstans där så tror jag att vi kan hjälpas åt att faktiskt få en ärligare tillvaro för oss själva. För det är framförallt det jag lever för, att ge dig en ärligare tillvaro till dig själv. Där du själv kan ta dina beslut, där du kan säga det här vill jag, det här vill jag inte. Och det är okej att ta sina egna beslut. Det är mer än okej att ta sina egna beslut. Och det är också okej att tycka och känna och tänka. Men man måste kunna förhålla sig till sina tankar, till sina känslor. Och man måste kunna säga stopp, hit men inte längre. Det är okej för mig att säga nej. Det är okej för mig att säga ja. Och man måste kunna ge sig tillåtelse att älska sig själv. Och när man ger sig själv tillåtelse att älska sig själv och faktiskt fullt ut gör det, då har man också enklare att älska sin omgivning. Och biten dit kanske inte alltid är gratis, men den är förbaskat nyttig och man efteråt kan man känna att man är nöjd med det man gör. Och det är dit vi strävar, att vara nöjda med det vi gör. Då kan vi få lugn i sinnet, då kan vi gå vidare och då kan vi också ge mer vänskap än vad vi har tänkt oss. Att alltid våga ge lite till. Det är mitt motto i livet. Att alltid våga ge ett steg till. Att alltid våga ge ett steg till. Sen är det inte alltid lätt att ta det där steget. Men pushar vi oss själva lite och går lite till utanför komfortzonen, då blir det lättare.
Och då kommer vi också dit vi känner att vi vill. Och med det sagt så säger jag, vännerna, det är familjen vi väljer. Och den har vi själva stått för. Och där kan vi också vara nöjda med det vi känner, tycker och tänker. Med det sagt så önskar jag alla lycka till. Jag önskar alla en bra dag. Du har lyssnat på Citizen Podcast. Och vi hörs snart igen. Hej då!